Hej och välkommen till Ballas Check. Ikväll så tänker jag göra något väldigt, väldigt enkelt till middag. Jag har smördegsplatta här som jag kommer att i ugn ska pensla med ett äggula och så köra in i ugn. Till det så kommer jag att ha sparris. Nu finns det så mycket bra sparris, så jag kommer bara dela, ta bort sånt och sen bara ta skal och skala. Koka i saltvatten och sen in i isvatten. Smördegsplattorna kommer att vara i ugn i 200 grader. Så ja, och sen kommer jag göra en vit sås på vitvin, smör och vatten. Väldigt enkelt, som jag kommer att servera med min sparris och smördeg. Jag visar er som alltid. Nu har jag två äggulor här. Och så bara pensla på min smördeg. I hur lång tid? Det vet jag inte exakt, men man ser när den är färdig. Jag vet att temperaturen är på 200 grader. Och sen man ser när den är klar. Och jag har lite lax kvar från påska. Jag håller på att säga från jul. Nej, men det är inte så farligt. Det var från påska. Och jag tänker ska, det passar jättebra. Och lite sill, så det blir lite nytt och lite gammalt. Så, nu kör vi. Min sparris är rensat och klar. Vatten håller på att koka. Salt. Och nu är det dags att göra sås. Jag har en panna här. Jag lägger på vitvin. Där. Vitpeppar. Salt. Och när jag lägger i min sparris så kommer jag ta lite av sparrisvätska här i sås. Jag har bytt från panna till stekpanna, så det var ingen plats i min panna. Här har jag förberett isvatten och sparris kokar där. Får inte vara för kokt och inte för hårt. Lite al dente. Och här håller jag på att koka vin, salt och vitpeppar. Och jag ska ta lite vätska från sparris och lite smak. Och så får det koka upp. Sen ska jag in med lite smör och grädda och lite citronsaft. Smördeg är klar. Så jag ska öppna en ficka här. Så jag har sparris och min vitsås. Nu kokar jag här mitt vitvin. Sås med sparrisvatten. Alltså man blir ganska lullig i Paulas kök. Det är en sån doft som man håller näsan långt, långt bort. Ja, men snart, jag vill att det ska koka bort lite till. Så smör och grädda. Och citronsaft sen. Sen är det sås klar. Väldigt gott sparris och så enkel att göra. Nu är det sparris som jag vill ha. Al dente och i iskall vatten. Så att de behåller den här härliga grön färg. Sen strax innan servering så kommer jag självklart att värma i ugn. För jag vill inte servera kall. Men det är så att vi chockar dem.
så jag inte tappar färg. Så. Smördeg är klar. Så kom jag att använda min filékniv och försöka att öppna här som en ficka där jag kommer ha min vit sås och min sparris. Dela som en macka. Men den är så känslig. Och jag vill inte att den ska gå sönder. Så. Perfekt. Ska jag detta där. Så någonting. Nu har det vinet och vatten från sparrisen reduceras. Så lägger jag på en bra klick smör. Så får koka. En med grädda. Så. Och lite citronsaft. Sådär. Får koka lite till här. Sparris är klar som ni ser. De har den härliga grön färg. Så. Och spara de där lite längre. Kan fantastiskt att ha som förrätt att bjuda på. Nu när det är så mycket sparris. Och sen kommer jag bara snabbvärma i ugn innan jag lägger på min i smördeg då. Nu har det blivit dags att lägga upp min sås klar. Och som ni såg, den var väldigt enkel och jättegod där. Jag lägger lite i botten på tallrik. Så. Jag lägger botten av smördeg. Jag tar min sparris från ugnen. Och en kött. Så. Lite mer sås på. Jag har varit livet utan sås. Så där ja. Ta sparris. Vilket håll vill jag ha? Så kanske. Så där. Så, på med lite mer sås.
Voilà. Middag är serverat.